Plot? Ett. Två. Kör! Då är starten igång. Nummer ett, Tedvin, har inte riktigt fått upp farten än. Två, Vittras Virke, tar hand om ledningen. Därefter fyra, Stenbydals Fergus, är utvändigt om ett, Tedvin. Bakifrån har vi fem, Demon GV, som i rygg har tre, Miko. Därefter sex, Skarvikens Filur. Men i ledningen har alltså två, Vittras Virke, hamnat. Som utvändigt om sig nu har fyra, Stenbydals Fergus. Strular lite för tvåan där. Och fyran. Snabb där bakom är sex, Skarvikens Filur, som är upp som tredje häst. Försöker göra ett övertag i fyra. Som invändigt om sig har två, Vittras Virke. Därefter har vi luckan ner till tre, Miko, som i rygg har fem, Demon GV. Snett bakom är ett, Tedvin. Övertaget ledningen har nu fyra, Stenbydals Fergus. Ner i rygg sex, Skarvikens Filur. Lucka ner till två, Vittras Virke. Har en lucka till tre, Miko. Går ifrån något, gör fyra, Stenbydals Fergus. Bakom kämpar sex, Skarvikens Filur. Fått upp farten har även tre, Miko, som avancerar mot två, Vittras Virke. Blev strular lite där med travet på tre, Miko. Ensam i ledningen sitter fortfarande är fyra, Stenbydals Fergus. Luckan till sex, Skarvikens Filur, har ökat något. Men luckan ner till tre, Miko, är större. Därefter har vi lucka till två, Vittras Virke. Som är en längd bakom har fem, Demon GV. Kämpandes där bakom är ett, Tedvin. Fortfarande i ledning fyra, Stenbydals Fergus. Skarvikens Filur har knappat in något. Tar de nu går in i sista sväng alldeles strax. Känner på ledaren, gör sex, Skarvikens Filur, som nu sätter sig själv i ledning. Har alltså ny ledare sex, Skarvikens Filur. Lucka ner där till fyra, Stenbydals Fergus. Fortfarande som tredje häst har vi tre, Miko. Och luckan är ner till Demon GV. Fem är lite större. Men på väg in här på upploppet har vi den nya ledaren sex, Skarvikens Filur, som kämpar på. Kan det bli någon kamp om segern? Verkar som att fyra, Stenbydals Fergus, fortfarande försöker kämpa. Men övertaget är fortfarande två, tre längder för sex, Skarvikens Filur. Sticker ifrån något, gör sex, Skarvikens Filur. Och det verkar se tryggt ut. Det är sex, Skarvikens Filur. Därefter fyra, Stenbydals Fergus, och tre, Miko. Thank you.
Då har vi segraren klar i lopp 4. Det är 6, Skarvikens filur. 2 i mål var 4, Stenbydals Fergus. 3 i mål, 3, Miko. Välkommen nummer 6 till vinnarcirkeln. Stort grattis! Tack så mycket! Berätta mer om hästen! Ja, en 4-åring som idag var väldigt, väldigt nervös. Men han skötte snyggt och utnyttjade det till farten istället. Det lät bra. Berätta om säsongen! Nej, alltså, det har ju gått jättebra. Han har vunnit 3 gånger nu. Och ja, det var en sur disning förra gången, men det kanske var meningen för den här gången. Ja, allt händer av en anledning. Stort grattis. Tack så mycket. Körde till seger gjorde det alltså Elvine Wikström som också tränar 6 Skarvikens filur. Uppfödare är Tobias och Ulla Mattsson och ägare är Elvine Wikström och Jörgen Lindmark. Får vi alldeles strax se segerdefileringen med 6 Skarvikens filur, 4 Stenbydals Fergus och 3 Miko.